Blott 8 gånger och varje gång följd av ånger. Vad noga med den här vändpunkten, så att verkligen jag är rädd att en temporär förändring. Som snäckans pärla gömmer sig för dagen och blygsamt. Du är min mor! Du skulle aldrig ha vågat sig hit om min make, Claes Flemming, hade levat. Mitt mod. En fågelunge lämnade ensam på en öde klippa mitt i havet som förgås. Ensamhet. Jag är inte den jag är. Jag kommer från slottet, men jag kommer inte därifrån. Jag har ingen namn fastän jag har 2. Nyfödd, fast fullvuxen. Snart har jag honom. Kvinnokärlek som kastar så ett själviskt grandis i vänskapsklara blick. Flera kockar, det sämre soppan. Och soppan, det är vi! Jag har den fackla som mitt liv i blodets sken ska lysa upp. Någon kommer! Sluta, Johan, med dina löjliga, kvasiromantiska floskler! Det mörknar. Jansson. Eriksson. Det händer märkliga saker här kring Chabotten. Jag kan andas igen. Snart har jag honom. Jag vill bränna upp. Aha. Han älskar henne. Blåsa här hans lycka. Okänd som jag kom. Jag går att dö. Jag har bestämt mig. Jag har bestämt mig. Jag har den fackla som ditt liv i blodets sken ska lysa upp. Någon kommer. Vem är du? Kungmaktarne! Försvinn! Du förstank hit upp och is i gravlukt. Aha. Han älskar henne. Blomstrar här hans lycka. Okänd som jag kom. Jag går att dö. Vem är den där som stör min koncentration? Skjut! Skjut! Varför skjuter du inte? I sådana här tider strids man helst hemma med ett ljus
hos hustru och barn. Jag har den fackla som ditt liv i blåda tjän ska lysa upp. Någon kommer. Jag kommer. Okej, bra.